Nu ska vi lägga på gruppen eller artisten HYOLYN med låten No Tanks. Officiell MV. Får se vad det är för något. Jag vet inte vad det är för lögna. No thanks, inte no tanks. Ja. Så, ja, vi... Du vet vad thank you betyder, hur? Ja. Ja, det är typ samma sak. Förresten, nej tack. Herregud. Ja, vi får se här. Snygg. Jag ska se. Jag vill ha verkligen ishögtalare. Nej, visst. Det är ju... Ja, men det får... Konceptet ska vara is. Jag tycker inte det ser ut som is heller. Jag tycker det ser ut som is. Bakgrunden är folie, ja. Marcus skulle tycka det där var väldigt obekvämt. Ha på dig bara så här kort ärm eller kort ärm eller sådana kort byxor, sen skulle du stå på en isblock. Ah. Det är ju det. Nej tack Marcus. No thanks. Marcus är helt bort. Så om man vill ha lite is, den satt som så är det perfekt. Mm. Eller is behövs ju en sån. Ja. Det är som en död. Bom, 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 bom. Fina kläder. Menar du? Jeans. Ja, vi är kläder pratar om, det är massa kläder. Ja, jeans. Bara jeans. Ja, jeans. Jag vet inte, Jens. Någon pengar över det. Boom, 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 boom. Jag gillar hela bas, eller kan man säga bas, kan man säga. Nej tack, Marcus. Au, au! Dance break! Kan jag göra så mycket? Nej. Det kan du göra. Nej, du! Jo, det är enkelt, du. Nej. Du kan inte göra bröstkorgen, men du kan göra åtminstone rumpa. Alla kan skaka rumpa. Nej. Sen hur, man, hur, sen hur fint det är, det är helt enkelt. Börja med alla att kasta pengar. Woho! Jag är säker på om Jocke, eller förmodligen kanske Jocke och jag har gjort en sån. Musikvideo som bara kastar pengar såhär. Det är säkert nog säkert. No thanks! Au, au! Au, au, au! No thank you! Well? Ja, det var väldigt, väldigt fin och väldigt dansig video tycker jag. Och var bra... Låt väldigt fint kläder, tyckte, och så, det passade in med låten också, och sen fin miljö med folierummet och sen ja, polen och sånt. Polen? Ja. Ja. Jag ska inte säga samma rum med det där med folier och nej. Nej, så ja, väldigt fint. Så ja. Mm, yes. It's very nice to see HYOLYN doing a solo comeback. I miss her when it comes down to the K-pop group C Stars, but it's very nice to see her doing a solo comeback, and it's a very catchy No Thanks with the bass, boom, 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 boom. Overall, very great music, and nice to see her back. Mm-hmm.